Då har vi ekipagen med 100 meter kvar till start. Och där lämnar startbilen fältet invändigt. Ett Sanna Palema galopp har vi för 3 Arne Aqua. Galopp även för 8 Paxman DE. Däremellan finns 2 Global Interplay. Längre ut i banan 7 Laviport. Däremellan 5 Abis Alba. 1 Sanna Palema leder på utsidan. 2 Global Interplay. Galopp 4 Urbino Bosch över. Samtidigt som 2 Global Interplay tar över täten från 1 Sanna Palema. Där bakom 5 Abis Alba invändigt. 7 Laviport. Vi kommer upp till 500-ringen, ett halvvarv som vi avverkar på en 12,0. Fram då som 2 i andra spår, 10 Kansas Speed. Det blir tredje ytter för 9 Candle of Darkness, 4 ytter för 6 Ambrosius D. På denna sin sida 11 Tjena Key där bakom som 5 i andra spår, 12 Lass Twist. Liten lucka har vi till 4 Urbino Bosch över 8 Paxman DE. Strax upp till 1000 meter. Vi ser 2 Global Interplay i ledningen. Med 2 Global Interplay i täten öppnar vi 1000 meter på en 15,2. 5 Abis Alba finns på utsidan. 1 Sanna Palema i rygg på ledaren. Där i andra spår 10 Kansas Speed, 9 Candle of Darkness. Innanför den har vi 7 Laviport. Vi ser som 4 i andra spår, 6 Ambrosius D. Ekipagen har då 800 meter till mål alldeles strax ut på den bort långsidan. Galopp invändigt 7 Laviport. 2 Global Interplay leder, 5 Abis Alba på utsidan. Där bakom i andra spåren nu attackerande 10 Kansas Speed. Med i Dennis rygg 9 Candlelock. Diskvalificerad häst nummer 7 Laviport, Morgan Ivarsson. 2 Global Interplay, 5 Abis Alba på utsidan. Vidare tredje spår, 10 Kansas Speed. Med i Dennis rygg, 9 Candle of Darkness. Längd ner i spåren nu även 8 Paxman DE. Vi har dem här med drygt 300 meter till mål. Ut i fjärde spår för angrepp, 9 Candle of Darkness. Med i Dennis rygg, 8 Paxman DE. Ett välsamlat fält här vid upploppets början. Mellan hästar 10 Kansas Speed så kommer 9 Candle of Darkness. 10 Kansas Speed, 9 Candle of Darkness kopplar greppet den sista biten emot mål, nummer 9 Candle of Darkness. Diskvalificerad häst nummer 8.